2019. Yo! Bring back the King of Kings and build family. Bring kongen tilbake og bygg familie. Amen. Vi inne I den tredje kvelden, og nå må du ta på sikkerhetsbeltet, for nå kommer det til å smelle. Ok, da skal vi ære kveldens predikant som heter Ulf Kristiansson. Halleluja! Come on, come on. Halleluja. Da skal jeg gjøre de tørre tinga først. I morgen så det møte klokka 11 med David Buck Hudson. Where are you? Right there. Halleluja. Og klokka 16, ladies and gentlemen, Kevin Stark, where are you? Downstairs, okay. Og klokka 19 så det vår egen kraftevangelist som vi skal stå sammen og snu Norge på huet I de kommende år. Jørn Strand, reis deg opp! Og nå kommer en fantastisk video. Get ready! Så det blir helbedelse, og det blir alt. Halleluja, åpen himmel.
Cleanse me in the mercy of your love. I need a heavenly touch. It's gonna help me stand. Ok, da skal dere få høre et kort vitnesbyrd om at det evangeliet forkynner, det holder, det blir det disipler av. Endre, som var med i Voice, velkommen opp. Be quick or be dead. Thank you, sir. Halla, jeg heter Endre Gryting, og noen av dere har kanskje sett meg på The Voice, hvor jeg var med nå 2019-sesongen. Jeg skal fortelle et kjapt vitnesbyrd til dere, hvordan det har gått med meg, både før og etter jeg tok imot Jesus. Så det startet jo da at jeg ble født inn i en kristen familie, og jeg hadde en sterk barnetro. Men som dagene gikk, og jeg ble ungdom, så begynte jeg å se verden som et veldig mørkt sted. For jeg følte liksom at alt kom på en gang. Når jeg ble ungdom da. Og jeg så liksom på verden som et sånt synkende skip. Jeg så liksom ikke noe håp. Alt var bare veldig mørkt. Og jeg gravde meg selv lenger og lenger ned i et mørkt hull. Hvor jeg eksperimenterte med diverse ting som jeg ikke burde ha gjort. Og lagde meg sånne dårlige mønstre, da, rett og slett, i hverdagen min. Og levde i en sånn slags form for håpløshet. Jeg husker den følelsen veldig godt. Når jeg ble 17, så var livet mitt på det mørkeste. Og jeg så liksom ikke noen mening, rett og slett, med livet. Så jeg var liksom bare, jeg følte meg som en sånn zombie som bare prøvde å komme seg til neste dag, nesten. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det på en annen måte. Men da, en dag da, når jeg var 17, så var jeg på besøk hos besteforeldrene mine i Ål i Hallingdal. Og da var TX Vikings nede på, i en menighet i sentrum. Og familien min fikk meg med dit da. Jeg var litt sånn skeptisk til sånn kirke og alt som hadde med det å gjøre. På det tidspunktet der, så det at det var liksom litt annerledes og hele den pakka der, tror jeg gjorde at det var lettere for meg å dra dit da. Og under det møtet da, med TX Vikings, så inviterte han ene til å, det var faktisk Ture, til å ta imot Jesus. Og jeg hadde liksom ikke noen forventninger eller ingenting. Men jeg kjente at hjertet mitt begynte å banke skikkelig da. Ikke sånn lett banking, men jeg kjente det skikkelig banket ut av brystet mitt. Jeg skjønte liksom ikke helt hva som skjedde da. Og han gir seg ikke. Han skal liksom, han får jo folk opp til scenen og sånn for at han skal be for dem. Og jeg sitter bare der og bare kjemper, ikke sant? Men så sier han da, når veldig mange hadde kommet opp, og jeg tror han var i ferd med å avslutte hele, eller skulle til å be for dem, be frelsesbønn og sånn der, så sa han, jeg føler at det er en til, veldig konkret, jeg føler at det er en til, som Jesus banker på hjertedøra til. Og da var publikum delt opp i to deler, og så sa han, jeg satt på høyre sida, så sa han, og personen sitter her på høyre sida. Mens han sa det, så han meg rett i øya, sånn kjapt. Og jeg svetter, hjertet mitt banker, ser sånn rundt meg, ikke sant? Jeg vet liksom ikke hva jeg skal gjøre, på en måte. Men jeg skjønner jo at det her er Jesus, da, som banker på hjertet mitt. Men jeg tørte ikke å gå opp. Så jeg tenkte for meg selv at jeg går opp etter at møtet er ferdig. Og det var det jeg gjorde. Jeg gikk opp etter møtet, jeg var ferdig. Gikk jeg opp til en av karene der. Så sa jeg at, ja, det var vel kanskje da Ture. Jeg husker ikke helt.
helt sånn konkret. Men det var nok Ture som jeg gikk opp til da, og sa at det var meg du følte. Så sa jeg, ja, kom, la oss be for deg og sånn. Og så ba jeg frelsesbønnen, og jeg kjente at det prikket i hele kroppen, og det var en veldig spesiell opplevelse hele pakka. Og han spurte om jeg ville også ha tungetale. Det fikk jeg. Begynte å tale i tunger. Og så spurte han, eller han hentet en annen kar da, liksom, som skulle komme og profetere over meg. Og han sto der og profeterte over meg, og jeg husker tre ting som han sa til meg. Det var at jeg skulle være et godt forbilde for folka rundt meg. Og han skulle se meg på TV. Og det synes jeg litt kult, fordi jeg var jo på The Voice nå i 2019. Så den veldig konkret oppfylt. Og jeg skulle ha et spennende liv foran meg. Og det var jo heftig og en kjempesterk opplevelse og så videre. Men så kom jeg tilbake til hverdagen da. Ikke sant? Og fortsatte jo som jeg ikke visste bedre. I de gamle vanene da. Men jeg kjente at det var noe som var forandret på innsida. Det var en sånn liten stemme som på en måte viska litt til meg. Det var litt sånn vanskelig å få tak på helt konkret hvor den kommer fra, eller hva det var. Men jeg kjente at det var et eller annet der inne som ikke var der før, da. Og som dagene gikk, da, så på en måte tror jeg Gud jobbet med meg, sånn sakte men sikkert. Og da jeg var 19, så kom det til et punkt, da, hvor jeg skjønte at jeg ikke kunne fortsette sånn som jeg gjorde. At jeg måtte gi slipp på meg selv for å la Gud ta plass. Gi kontrollen over til Jesus da. Så da valgte jeg å døpe meg på Intro Summer Camp. Det var veldig sånn konkret for meg. Selv om jeg var døpt som baby, så følte jeg at det var riktig for meg da, å døpe meg liksom, bli tatt under vann der og da. For meg så var det riktige å gjøre, og det ble en veldig sånn sterk, konkret bekjennelse at jeg ga over livet mitt da, til Jesus. Og fra da så bytta mindset min. Jeg begynte å lese i Bibelen. Veldig mye, en ganske kort periode, sånn veldig intensivt. Jeg tror det var en 2 måneders periode eller noe sånt, så jeg satt og leste i Bibelen hver eneste dag. Hver gang jeg fikk lyst til å gjøre andre ting som nødvendigvis ikke var så bra for meg, så leste jeg Bibelen, eller jeg hørte på prekener. Det var bare sånn jeg dealet med det. Og det var da jeg begynte å kjente at jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare, men jeg fikk et grunnlag da, som jeg ikke hadde før. Jeg fikk mening med livet. Jeg fikk håp. Jeg begynte å se Gud for det han faktisk er, da. Så jeg kan ikke bare fortelle, liksom, hvis jeg skal fortelle vitnesbyrdet mitt om når jeg tok imot Jesus. For meg så har det vært en prosess. Og ja, jeg ble jo frelst når jeg tok imot Jesus. Men det er jo for min del å leve i det Gud har for meg. Det har vært det som har gitt meg håp, som har gitt meg glede, mening. Og jeg har fortsatt i den reisen. Det er jo ikke så lenge siden. Jeg er 22 nå. Jeg døpte meg når jeg var 19, så det er 3 år siden da. Så ja, det var egentlig det. Altså. Så tusen takk for meg. Sånn går det når du er lydig mot det Jesus sa. Gå ut i all verden, forkynn evangeliet, og så skal enden komme. Halleluja. Det virker, og evangeliet er sant, og det holder. Amen. Så, nå kommer et nytt vitnesbyrd. Vi er ikke plattformadvokater, vi er familie på hjul.
We are family indeed. Stein Jarle, Konan kom fram her. Han heter Konan for han har like pent hår, og så han mye kraftigere og kulere enn han på film. Du kan ta den. Hei. Ja, det bra med deg? Jeg kommer akkurat inn døra. Herren har lagt opp hjertet mitt. Du vet, Ture ba meg om å si noe om oss I teamet. Det som driver oss, det den kjærligheten som vi har fra Gud. Du kan tenke deg 10-15 mannfolk på veiene. Dag etter dag, møte til møte, show til show. Hvordan skulle det vært mulig uten Guds kjærlighet? I dag så sa Herren til meg at vi kjærlighet inn I hverandres liv. Vi salt inn I hverandres liv. Vi lys inn I hverandres liv. Hvis Ture sa til meg hver dag, hvis noe var galt, og han sa til meg, jeg er glad I deg, Stein, men vi løste aldri problemet, da kom vi ingen vei. Kjærligheten kan være tøff. Kjærligheten sann. Kjærligheten ekte. Kjærligheten salt. Kjærligheten lys inn I mørket. Kjærligheten den tør å være det saltet akkurat der som vi kan, det kan komme forråttelse I livet vårt. Det var derfor jeg elsket I går. I loved yesterday while Kevin Stark, the day before, when he was preaching. I loved it when he was talking like a father. Is it okay that I speak English to honor this guy and his wonderful wife? I felt he was salt. I felt he was light. Without that kind of power and that kind of life, I could not give myself into TX Vikings. If it was not a family who loved me, I could not give myself into it. I am a family father. I preach. I'm a missionary. I do prison ministry. I visit schools. I do all kinds of stuff. But I love this team. I love my team leader. I love Ture. I love the guys in the team. I love this couple who are sitting right here. And I just feel like boom inside when I meet those people. I feel boom. I can be down. I can be sad. I can be distressed. I can have all kinds of emotions in my life. But when I meet my brethren, something happens inside of me. This guy has been through so many things, Ture. Hallelujah, we are still on the road. We are still on the road. I have been there in his life. He has been there in my life. Sometimes we have been down, both of us. We still help each other. Sometimes it's him, sometimes it's me. Sometimes the other guys in the team, we are salt and we are light. Oh, I love that saltiness. Oh, I have to be careful with my time now. I just want to share what it is like to be in TX Vikings. If you think it is about being, you don't understand what TX is all about. We love Jesus, and we are soul winners. That's what it's all about. We are family. We are family. I feel as close as a real brother when I look at this guy. I wish I could show you. The Holy Spirit said to me, you have to do this thing about salt as a, just like a proclamation. So we should be salt. Amen? Okay? I've never done this before. You have to forgive me. I said, how shall I do it, Lord? One to the left, one in the middle, and one to the right. We are to be salt. We are to be salt in each other's lives, in our church's life. We are to be salt to the world, salt and light of the world.
I could never go to a church without salt. I could never be in a team without salt. I talk about walking in holiness and purity, be people of prayer, people who love to seek the Lord, who love to read the Bible. My son, he says, Anstan, who's sitting there, we need the real thing, Dad. We need the real thing. We need them to see the real Jesus. It's not a circus, it's the real deal. We need salt. We need salt. Hallelujah. Salt and light of the world. So this is what TX is about. We are salt and we are light in the world. And we do whatever the Master tells us to do. And we ask him to speak and we speak. But everything is knitted together in this one thing, in love. In love. And love can be salty. Love can be sweet. Love can be tender. Love can be so many wonderful things. I just wanted to share this about the love of Christ and the family life we have in Christ and that we also have in our team. And I want you to have that as well. So I thank you, Heavenly Father, for this wonderful time we have right now. I thank you for your love. I thank you for your peace. Thank you that you called us to be originals, to bring salt and light, to bring your word. Your word is the salt. Thank you that we can bring your love. Thank you that we can bring your light. Blessed be your holy name, that you will break us loose from everything that has been in the past. And you will bring us into the new things that are ahead of us. We will have the real thing. Blessed be your holy name. You will bring us the real things, the heavenly things, so we can be salt and light. Bless my brothers and sisters, Lord. And let there be a breakthrough this night, in this place. In Jesus' name, amen. Amen. Bless you. I will leave the salt here. Da skal vi gjøre en sang til sammen her. Så nå må dere reise dere opp. Siden det svenske som skal gå på scenen her, så tar vi den på svensk. Den laget på svensk også, så det bare skryt. Men nå snurrer vi den. Da kommer den på veggen, så dere med etter hvert. For det vår nasjonalsang i TX Vikings. Tala om for hela stan. Alla kan bli pappas barn. Halleluja. Da kommer halleluja på svensk med en gang. Kom igjen. Og så klapper vi hendene. Att vi ämligen hittat varandra. Du och jag, ensamheten är slut. Låt oss berätta för alla de andra. Kom så sticker vi ut. Gärna är lite, jag tror att vi hinner. Kan vi där vänta, knutarna brinner. Tiden är inne, kom låt oss gå. Haka på! Och bara struntar i oss. Kallar oss trasiga grabbar och tjejer. Då känns det kymigt förstås. Jona är lite, jag tror att vi hittar. Om vi är glada, kanske det smittar. Här inga uppgifter väntar på oss. Kasta loss! Kasta loss! Hela stan, halleluja.
familjen går ut, hela familjen. Att alla får vara med, hela kyrkan. Alla ska verkligen få möjligheten att veta om hur det är. Men när inte våra resurser får knappa, allting är möjligt, lita på pappa. Segren är våran, det har vi på känn. Faktiskt. Kom igen. Er det sant? Ja. Nå skal vi ha litt pengeinnkreving. Dagens eller kveldens pengeinnkrever heter Jørn Strand. Come on. Jeg tror, Ture, du må begynne å synge litt mer, jeg. Veldig bra. Fantastisk. Er det noen som glad de her i kveld? Ja, det veldig bra. Det noen som glad? Er det noen som har vært med hele veien? Yes, ja, så bra. Det her fantastisk initiativ, Ture. Tusen takk for det at du steller i stand en sånn fantastisk samling som det Og jeg har fått høre at omkring en i hvert fall 25 mennesker, oppimot kanskje 30, har sagt ja til Jesus disse dagene. Det jo helt utrolig fantastisk flott. Så det virkelig liksom ikke bare at vi kommer sammen og snakker sammen, men jeg tenkte jeg skulle si litt grann om dette med penger da. Fordi at det trengs økonomi for å drive Guds rike, det skjønner jo alle. Du kan ikke kjøre bil, du kan ikke ta buss, du kan ikke gjøre noen uten ting det, så vi skal ikke si for mye det, men jeg tror det en tid før Jesus kommer igjen, at Jesus kommer til å få bønnesvar. Og han ba om at, jeg ber om at du har gitt meg, skal være ett liksom vi ett. En åndelig enhet, ikke en sånn kompromis overfladisk sak, men en ekte enhet som bare smelter sammen av hjertet. Og jeg tror av hele mitt hjerte at misjonsorganisasjoner kommer til å jobbe mer i allianser fremover. Ikke at man hele tiden skal slå alt sammen, men at man gjør ting sammen. Det en veldig styrke i det å stå sammen. Og der ligger en veldig forløsning også. Og derfor så ba Jesus, jeg ber om at de du har gitt meg skal være ett, liksom vi ett. Og det trengs vi i en ren kjærlighet, og det trengs også praktiskt kommer dette til å bare bli mer og mer nødvendig å stå sammen. Og også misjonsorganisasjoner, derfor synes jeg så fint at det så mange av det her. Men du vet, Babels forvirring, vet du, får jeg bare lov å lese noe der, som har grepet mitt hjerte i forhold til enhet. Du vet, det var jo... Det står i første Mosebok. Jeg skal lese hele første Mosebok. Og så fortsetter vi med tre Mosebok i morgen klokka 17. Men etter vannflommen, vet du, så kom de tyttene ut av arken,
Og noe av det første de gjør, det eller det noe de begynner med, det står I 1. Mosebok 11 og vers 4, så står det, så sa de, kom, la oss bygge oss en by og et tårn som rekker helt opp til himmelen. La oss gjøre oss selv et navn så vi ikke blir spredt ut over hele jordens overflate. Fordi de hadde samme språket, de snakket det samme. Så begynte de å jobbe da, og så står det, Herren kom ned for å se på byen. Jeg synes det litt underlig. Og tårnet som menneskenes barn bygde. Og Herren sa, se, folket ett, og de har alle ett og samme språk. Og dette hva de begynner å gjøre. Nå blir ingenting umulig for dem av alt det vil sette seg for å gjøre. Og så står det, kom, la oss gå ned og forvirre språket deres, så den ene ikke kan forstå den andre. Plutselig började någon att snacka svenska där va eller något sånt. Och så var det någon som bytte att snacka norsk och hello can you help me build this stone? Det var tungetaliskt det då. Och så började himmelsk var inte kommet ända men engelsk var kanske där. Men de började att snacka olika språk och de blev förvirrade vet du. Och på grund av det så slutade de att bygga på byen. Så Herren skapte en forvirring, for det var en så kraftig enhet der iblant dem, at de begynte å bygge. De snakket samme språk, de hadde liksom, de var på samme frekvens. Det var liksom ikke masse sånn misforståelser og tull og tøys. De bare begynte å bygge, for det var en enhet de bygde. Og de begynte å bygge tårn helt til himmelen. Og så kom Gud ned, og så bare skapte han forvirring. Så ble det misforståelser, og ja, men jeg trodde du sa det, og så slutt. Du å bygge, og det det første som skjer når det blir splittelse, da slutter man å bygge. Og så slutta de å bygge på den byen, men så synes jeg det så fint, vet du, at Jesus sier, dette var jo Babels forvirring, så sier Jesus, jeg ber om at de du gir meg, de skal i hvert fall være ett. Halleluja. Hvorfor det? For vi har et tårn å bygge. Og det tårnet går helt til himmelen. Halleluja. Det skal sørge for at mennesket kommer til himmelen. Og vi Guds byggestener alle sammen. Du og jeg, vi i dette byggverket. Og der trengs det enhet. Og nå vil jeg oppmuntre, for nå har jeg kjent Ture I mange år. Vi har sittet hjemme hos han og spist pizza, husker jeg, her for mange år siden. Og vi snakket og sånn, og det har en brann hele veien I det å bygge noe og bringe mennesker inn til himmelen. Og det gjør du med TX og på mange andre måter, Ture, og dere som står I det arbeidet. Så jeg skulle ønske at vi som her, vi kanskje fra forskjellige organisasjoner, at vi går for denne enheten I handling også. At vi står med og gir et mirakeloffer her I kveld. Jeg har bedt om et mirakeloffer, altså. Halleluja, du ligger tynt an, og døren låst. Så du kan bare sitte. Og den som mer han får. Men jeg tenker på den enheten som gjør det faktisk mulig å bygge noe som når helt til himmelen. Og jeg tror vi må bli så ett at de første kristne, de sa, de hadde ingen for sitt eget. Så jeg tenkte vi skulle gi bilene våre her I kveld. Eller hytta de og campingvogna, eller hva det enn måtte være. Men vi lever I et overflodsland, og disse gutta jobber året rundt med å bringe mennesker til himmelen. Og vi kan være med og støtte opp om det. Vi har jo vårt misjonsprosjekter, og vi driver vårt arbeid. Det jo sikkert du også. Men det mange ganger, helt ærlig, nydelig det å kjenne enhet. Det ikke gavens størrelse man trakter etter, men det hva man kan få gjort med denne gaven. Vi bygger til himmelen et byggverk som bringer mennesker inn dit. Og jeg skulle ønske at vi kunne vise TX Viking og denne initiativet de har tatt, at vi står sammen med de I det nå. Og så vil jeg utfordre til å gi et godt offer. Selvfølgelig du ikke fri til å la være. Vi så veldig på, og du fri til å la være, og fri til å la være, og sånn. Og det jo det noen sånn overfladiske greier mange ganger I det. Jeg tror det en ære og en glede å få lov å være med og så inn I noe som når til himmelen, som bringer mennesket til himmelen. Ikke det fantastisk? Det mye bedre enn en 200-kroners greie, eller en pizza på Peppes, eller et eller annet sånt. Det bringer ikke noen til himmelen det. Det bringer deg til himmelen kanskje alt for fort, hvis det blir for mye av det greiene. Men vi kunne
vi kunne bringe noe inn til Guds rike. Og jeg vet at det behov. De står så på. Og jeg skal være med og gi, og jeg utfordrer deg også til at vi står sammen inn i denne konferansen og viser, Ture, vi står sammen, vi bygger til himmelen, og vi skal bringe mange mennesker oppover der. Og jeg tror vi kan gjøre det i en enhet, og når enheten også når lommeboka, da blir det sterkt, vet du. Bare et eksempel. Nå skal jeg ikke si at vi gjør det sånn, men tenk om. Jeg vet ikke hvor mange det er her inne nå, men det vet jeg ikke. Men om, bare hør, du, ikke gå i vranglås, vær så snill. Du har kanskje allerede gått i vranglås og sitter godt parkert og passer på lommeboka di, liksom. Liksom skal manipulere meg nå. Nei, men hør nå. Hvis hver og en gir 1000 kroner her inne, hvis vi gjorde det, ville du ha mat på bordet i morgen da? Det er ikke sikkert alle, men jeg tror de fleste. Det er bare nå tar jeg et tenkt eksempel. Hvis en her inne gir 1000 kroner, da ble det 1000 kroner i kollekten. Og det er jo herlig. Men la oss si det er 200-300 mennesker, som, la oss si 100 mennesker da, bestemmer seg for å gi en 1000-kroning. Da er det 100 000. Ja, og tenk om vi hadde gjort det i kveld. Jeg vet at det er ikke det beløpet først og fremst Ture og de hadde vært glad. Men jeg tror de faktisk også hadde kjent. Folk står sammen med oss. Folk har tro på oss. Vi er ikke bare noen sånn steinknusende mennesker som liksom de religiøse tantene korser seg for når du kommer. Det er liksom ikke, men det er et folk som er med, som står med. Som ikke bare sier, å, vi setter pris på det, vi bærer over med deg liksom. Men vi står med, det er en enhet også på det økonomiske. Og tenk om vi hadde gitt 1000 kroner. Vet du hva, jeg gjør det. Jeg skal gå. Nå får jeg lønna mi her nede. Jeg er med på den. Jeg skal gi den 1000-lappen. Jeg skal klare det. Selv om det er jul snart. Så skal jeg klare det. Og så vil jeg utmane deg også til å gjøre det samme. Faktisk, jeg kjører på den. Så får jeg heller ta den kjefta etterpå og si, nei. Jo, men jeg mener det. Glem pengene. Det er ikke noe manipulasjon. Det er noe manipulasjon. Folk, det er bare gnierånden som holder på sånn. Jeg tror det er noe en enhet, hvis ikke enheten også når inn i alle områder av livene våre, så er det ikke noe veldig sterkt liksom at vi sitter under et samme tak, men at vi jobber sammen på det å bringe mennesker til himmelen. Så jeg vil utfordre, jeg har ikke klarert og sånn, vet ikke hvordan dere kjører, men jeg bare tenk på, vi har et stevne på Sørlandet, hør på der, hvor vi kjørte på sånn, vet du, i ett offer en kveld, så kom det inn 1,5 million norske kroner. Det, da begynner vi å snakke. Noen ble jo sinne, liksom, men det var ikke noe. Men folk ga, det var en glede over det. Jeg håper du føler en glede over at 25 har kommet til himmelen. Jeg håper at du kjenner deg en glede over at Ture og de er rundt og knuser stein og holder på å bringe mennesker til himmelen. Som de sier, de elsker Jesus. Det er ikke disse steinene. Det er Jesus de vil ha med mennesker til himmelen. Og her er vi i et av verdens rikeste land. Og så er vi på en konferanse. Og så skulle vi ha noen religiøse tvangstanker. Bare for vi sier noe om den økonomien som kan bringe mennesker til himmelen. Da burde vi komme frem og omvende oss hvis vi får noen tanker på det her. I Jesu navn. Det mener jeg. Men du skal gjøre deg hjertet av glede, for du ser frukten av det. Halleluja. Og jeg tror Gud, han ønsker å utfordre oss litt på dette økonomiske. Og bare utfordre den der gnierånden som ofte liksom, du sitter og holder på kona, nå gir du ikke greier. Eller kona sitter, nå må du ikke høre på han der nå. Og du sitter der og kjenner det begynner å rive og røkke litt i deg. Bare la det gå på båten i Jesu navn. Jeg har lyst til å bare binde gnierånden her nå, så skal vi ta opp kollekt. Da hørte jeg litt ut. Men altså, vi står sammen. Vi vil stå sammen med dere, Ture. Ikke bare i ord, men i handling. Kan ikke rett og slett bare vise? Og du vet at det var ikke én mann på himmel og hav som ga liksom hele det beløpet, men det var alle disse menneskene sammen. Alle ga noe, de hadde bestemt seg. Nei, vi vil være med og bringe noe inn i Guds rike som kan sørge for at mennesker kommer til himmelen. Nå har jeg tatt litt for lang tid, men vi skal ta opp en gave. Og jeg vil på det varmeste oppmuntre til å stå med i handling. Tro er handling. Så nå kan vi handle på vår tro, og så kan vi vise at vi vil stå med. Du gir jo selvfølgelig det du kjenner du kan, og det du har mulighet til. Men
Jeg utfordrer, lar liksom stafettpinnen gå. Kan vi ikke ta i litt i kveld og vise at vi står med i dette viktige arbeidet som drives gjennom TX-Viking. Gud velsign deg. Det er forskjellige måter å gjøre dette på. Det er vel vips, så er det jo blakk. Den burde hete ops. Men det heter vips. Swish, så er det jo blakk. Og så har vi sånn terminator bak der. Nei, terminal. Så kan du gi på bankterminal. Jeg håper at vi... At det finnes en... Ja, og så er det jo denne analoge kollekten som kommer snart. Det er bøtta. Ja. Og så vet ikke jeg, Ture, men hvordan du praktisk vil gjøre det, om disse skal gå på. Du vet jo at det er fantastisk, sånn som vi gleder oss til å høre Uffe og denne gjengen. Og du har sikkert lagt merke til, det var ikke inngangspenger der engang. Så det er, vi er ikke pengefokuserte. Du kan komme og gå gratis. Så her er det ingen fokus på det, men vi tror på at vi skal gi av et godt hjerte. Da er det da terminal bak. Vips nummer er 98 96 0. Og da er det bare å offre. Og så tror jeg noen kommer og synger meg ned her. Halleluja, kjempebra. Takk Jesus for den offeret vi kan få lov å være med å gi inn nå i denne konferansen. Kanskje ikke alltid det er så bra. Det tar man for seg ut av största biten. Kommer du ihåg vad pappa sa? Dela med dig, dela med. Allting som man äger ger han bort. Vi bör vara lika generösa. Dela ut åt alla vad vi fått. Dela med dig. Takk for det du ga. Nå det ikke bare Philadelphia i den byen her, det jo en hel rekke menigheter, og vi ber for alle menigheter her. Og nå skal dere få bli bedre kjent med en som skal be for møte her. Jan Halvorsen fra SOE, du hjertelig velkommen. Ja, så det be for møte. Vi jo halvveis ute her. Men da synes jeg vi må stå opp alle sammen. Kan vi ikke det? Det så gode stoler her i Philadelphia, så du nesten sovner. Og da det bra å strekke litt på kroppen og armene og alt som La oss prise Jesus, ære ham for den seieren han vant. Og be for Uffe her og teamet som skal betjene oss her etterpå. At himlen skal være åpen, hjertene skal være åpne, og de her
som dere har bedt med til frelse. Så fantastisk. Må vi bare holde de opp også, at de virkelig skal få komme igjennom til liv i Gud og få lov å leve for Jesus og følge ham. Halleluja. Halleluja. Himmelske Far, vi priser deg. Lover deg fra dyp av vårt hjerte. Du er en god Gud, du er en god far, og vi får lov å være dine barn og fornyte av din omsorg og din velsignelse og din herlighet. Vi lover deg og priser deg, far, for din godhet mot oss, også denne kvelden. Takk for din herlighet som hviler over ditt folk. Takk at du gir hver og en den kvelden her hva de trenger til, far. Takk at du velsigner Uffe og teamet her. La de bare få kjenne himmelen er åpen og hjertene er åpne. La ditt ord gå ut, far, og gjøre sin gjerning i hvert enkelt hjerte. La alle gå styrka, oppmuntra, glad hjem. Og la oss få si, Gud var på dette sted. Han ga meg noen ting i mitt hjerte. Takk for de som har tatt imot deg, Jesus, som sin frelser. Vi bare ber for dem av hele vårt hjerte, at de virkelig skal få frimodighet og bekjenne ditt navn, komme igjennom til liv med deg, og bli dine etterfølgere, og dufte av himmelens herlighet hvor det går fram. Takk at du fyller resten av denne kvelden med din herlighet. Vi ber i Jesu navn. Og alt folket sa, amen. Vær så god, sitt ned. Tackar så jättemycket för välkomnandet. För så här, jag tycker det har varit en helt underbar dag idag. Och jag har blivit utmanad. Så enkelt är det. Och det man mest vill göra alltid är att lyda Jesus. Så tack Ture för att du kom ner till Göteborg och satt på min veranda och tjatade lite med mig. Det blev det här. You.
världens frälsning. Brinner en eld för dem som vandrar i mörker. Det brinner en eld för dem som frågar men aldrig får svar. Det brinner en eld i mitt hjärta ikväll. Ja! Det brinner en eld för världens frälsning. Som smälter det frysna och hårda till liv. Det är bara en sak som driver oss. Och det är Jesus och hans kärlek. Han är så god. Han är så underbar. Han betyder allt för oss. Han har gjort allt för mig. Han har gjort allt för dig. Han dog för oss. Yeah.
Det är väl gött? Eller? Det är väl bra? Han dog för oss, fattar ni eller? Han dog för hela världen här ute. Varenda människa. Tog på sig allting så att vi kan vara fria, så att vi kan vara glada. Yeah. Så jag ber om glädje ikväll här. Och frihet. Och eld från ovan. Yeah. Jesus. For I spoke a word, you were singing over me. You have been so, so good to me. Yeah. I took a breath, you breathed life in me. So, so kind to me. Snow shadow, you won't light up. Mountain, you won't climb up. Coming after me. Snow wall, you won't kick down. Lie, you won't tear down. Coming after me. Snow shadow, you won't light up. Mountain, you won't climb up. Coming after me. Snow wall, you won't kick down. Lie, you won't tear down, coming after me. Oh, no shadow you won't light up, mountain you won't climb up, coming after me. Snow wall you won't kick down, now you won't tear down, coming after me. Oh, no shadow you won't light up, mountain you won't climb up, coming after me.
Det är den kärleken vi snackar om. Eller hur? Den går igenom allt. Förändrar allt. Let me love you more. It is all that I desire, won't you? Let me love you more. It is all that I require, won't you? Let me love you more. It's my deepest heart's desire. Won't you let me love you more? Still more and more. Won't you let me love you more? It is all that I desire. Won't you let me love you more? It is all that I require. Won't you let me love you more? It's my deepest heart's desire. Won't you let me love you more? Still more. You could give to me the gift of walking on water, and maybe I will raise the dead. But I have one life to live, and all I have to give to you, it's love. I have one life to live, and all I have to give to you, it's love. So won't you let me love you more? It is all that I desire. Won't you let me love you more? It is all that I desire. Won't you let me love you more? It's my deepest heart's desire. Won't you let me love you more? Still more and more. And if I never walk on water, if I never see the miracles, and if I never hear your voice so loud, just knowing that you love me, it's enough to keep me here. Just hearing those words, it's enough to satisfy. You do. I must.
loving you. Yes, I was. Yes, I was. You created me to love you. You're the love of my life. You're my everything. There's no one like you, Jesus. There's no one like you. Yeah, I was made for loving you. I was made for loving you. I was made for loving you. Jag kommer att gå här nere nu så ni får försöka följa på med kameran här. Jag visste inte att vi skulle ha live. Jag visste inte om det, men det spelar ingen roll. Det är bra faktiskt. Tack Jesus för vad som händer nu. För många år sedan så sjöng jag en sång som jag fick i skogen ute i Storvreta. Mäktig våg, mäktig vind. Kommer från himlen och reser upp vårt land igen. Jag ska säga dig, det är så sant. Och det kommer att ske. Och vi är på väg in i det. Vi pratar inte om 10 år nu. Hur kan du säga det? Jag bara vet. Jag bodde i Amerika i 3 år. Jag måste berätta lite bakgrund bara. Andas lite. Bodde i Amerika i 3 år. Alla vet ju att Amerika är det perfekta landet. Det var faktiskt väldigt härligt att bo där de 3 åren. Men jag visste också att inom mig, även om jag tänkte att jag ska inte flytta tillbaka mer utan jag ska bo där, så visste jag inom mig att Gud kommer inte låta mig få göra det. Så enkelt var det bara. Så efter 3 år så sa han, du ska hem igen med din familj till Sverige. Så jag reste hem till Sverige och när jag kom hem till Sverige så blev jag väldigt tyngd. Jag gick in i en depression. Det var skitjobbigt. Alltså det var så tungt och heavy. Och jag bara såg hur nästan allting bara sjönk ihop. Liksom. Kristenheten liksom tappat hoppet. Och människor vågade inte säga något. Man blev överkörd. Ungefär som den här bilden eller den här liknelsen. Nej, det är ingen liknelse egentligen. Berättelsen när Gideon liksom, så fort hade fått någonting så kom någon och tog det bara ifrån dig. Så att jag tänkte så här att jag vill inte vara här. Jag vill tillbaka till Amerika. Det sa jag. Och så blev jag arg på Gud. Jag blev sur på honom. Men han klarar ju det. Eller hur? Ja, det är klart han klarar det. Snälla någon annan liksom. Han har mött mig och mycket värre grejer. Så jag blev arg och sådär och kände, nej, känner mig sviken du. Och så träffade jag några människor som brann för Gud. Jag säger inte att inte människor brinner och sådär. Det är inte det. Jag är inte här för att prata om hur mycket fel det är. Men jag måste ta det som en bakgrund. Så
så kom Rebecka tillbaka till Gud. Det var mycket dramatiskt, väldigt dramatiskt. Alexander kom tillbaka till Gud och vår familj var på väg och bara splittras. Och det var oerhört tufft, så att jag fick ödmjuka mig om igen och om igen och om igen och om igen. För det är vad fäder gör. Man ödmjukar sig. Och när man ödmjukar sig för sina barn, då får man deras hjärtan. Så sakta behöver det förändras. Och så visste jag bara det, att jag kan inte en gång till nu gå in någonstans och sitta i ett färdigmöblerat vardagsrum. Jag måste få möblerna att få möblera själv. Så vi började i Göteborg, i vårt hus. Och jag fick bara detta från Gud. Vi hyrde först en nattklubb. Vi gick ner i stan och började spela där. Plockade upp musiker och började spela där. Vi gjorde det 3-4 gånger. Men jag kände mig på insidan. Jag kände det här. Det är inte det, det är inte detta. Jag säger nu så här. Det här är mig nu. Det är personligt detta. Så det är inte det. Så jag bara satt på kajkanten och så hörde jag Gud säga, tala till mig och säga att åk hem och be och fasta för ditt land. Så vi åkte hem och så började vi be och fasta. Och den första fastan vi hade, och då menar jag, då är vi utan mat va? Vi dricker juicer och grej. Det var 21 dagar. Och folk kom till detta. Sen blev det lite för tufft för vissa, så att alla hänger ju inte på det här. Men det är okej, det gör inget, bless. Men så började detta. Och jag kan säga de här åren nu som vi håller på, har jag sett hur detta har förändrat mig och förändrat oss och de som är med. Och väldigt unga, den som kom, den yngsta av dem som kom till oss i början, han var 12 år. Han var 12 år. Jag tänkte, han kommer aldrig att stanna, han kommer aldrig klara det. I förrgår vad det var, fyllde han 25 år. Med rastaflätor och hela köret. Helt underbar kille med ett hjärta av guld. Och Gud sa så här, och han talade in i mitt liv. Du har ett ansvar för generationen som kommer bakom dig. Du kan inte bara leva för dig själv. Ditt ministry, din tjänst och allt det här. Och jag säger, ni fattar, det är mig nu det här handlar om. Så jag, okej, jag gör det här. Då fick jag ju lägga lite av det här med gitarren på idag. Men andra sidan så hände det inte så mycket där i alla fall. Så att jag la gitarren då liksom. Inte att jag slutade spela, men det blev Jerusalem. Fick ligga liksom på väntelistan på avbytarbänk, om man nu säger så. Så började vi bön och fasta för vårt land. Och Gud sa detta till mig. Om du gör vad jag har på mitt hjärta, så ska jag ge dig vad du har på ditt hjärta. Och han har varit trofast hela tiden. Jag säger det, jag har inte behövt be en bön, vad jag minns, för min ekonomi. Så det på något kändes att den tiden är över. Nu får jag ägna mig åt det här. Jag kan inte hålla på och kriga med alla dessa grejerna som attackerar oss, som ställer oss på kant. Detta är mitt vittnesbörd. Så vi började och åren gick. Jag sa så här i ett ställe när jag var i Polen, jag minns detta, så sa jag till pastorer som var där vi satt samlade, och så sa jag så här: om ni vill vända på er nation, då ska ni veta att det kommer att ta ungefär 15 år. Jag visste inte vad jag sa, jag bara sa det här. Jag tänkte, vad sa jag? 15 år, det är ju jättelångt. Under tiden som folk, människor som älskar Gud, går in i sin kammare och ber och lever och skapar, eller kan vi säga så, utvecklar ett liv i sitt hjärta tillsammans med honom, under tiden så håller mörkret på och röjer. Och det är väldigt lätt att få blicken på vad mörkret gör och tappa vad han gör. Och det har varit en krig med det här, därför att det är så otroligt tufft läge i Sverige och mitt fosterland som jag lever i, så att jag bara ropar till Gud och ropar till Gud och ropar till Gud för vårt land. Och så känner jag,
den här sista tiden nu. Så ska jag berätta en berättelse som jag berättade den på Facebook faktiskt. Och den förändrade mig. Tog mig vattenvägen, där är mitt vatten. Nu får du lyssna på mig för det här. Nu vet jag att jag är lite tryggare family här. Så jag kan berätta detta. Så jag, de hade Pride då i Göteborg. Och vi tyckte ju väldigt illa om det här. Det var väl inga kristna som tyckte det var något bra. Och det var mycket på Facebook och det var... Och på samma gång så var det precis innan valet, så att det var politiska partier som hade... Det var inte just där att Pride-tåget gick, men det var på ett annat ställe. Så jag kände att jag skulle ner och åka dit och jag ville inte. Allting inom mig på ett sätt sa nej. Men så fanns det en röst som sa åk. Så jag åkte dit ner och vi åkte med Henke och Rebecka. Och, jag vet inte om ni var med eller ej, men Fille var med och några stycken till. Så vi var ett gäng på 6-7 personer. Så sa jag vill gå ner och så vill jag stå längst fram på gatan. När de här människorna passerar förbi. Och jag vill se alltihop. Så jag stod där. Och det var jättejobbigt att stå där. Helt plötsligt. Och det var verkligen helt oförberedd. Så ser jag, känner jag, hela jag upplever bara Guds kärlek. Kommer över mig. Ner till dessa människor. Och jag blev som i ett... Bara så här blev jag förvandlad. Jag stod där. Jag kände hur mycket jag älskade och hur mycket han älskade dessa människor. Och hur mycket han bara... För du kan inte se på felen. Du måste se min kärlek. Du måste få min kärlek in i dig. Som går ut till dessa människor. Och jag stod där och jag var helt omtumlad. Och plötsligt, jag blev så glad. Jag var helt sjukt vad glad jag blev. Jag blev så glad. Så vi gick faktiskt bort på... vid grönsakstorget där, och där stod ett salsaband. Det hade inget med detta att göra, men det var ett salsaband som stod och spelade. Och vi började dansa runt i ring där. Jag var så glad! Hör du mig? Och jag gick över till de här politiska lägren där. Det var ju Socialdemokraterna, det var SD... Det var Miljöpartiet, det var Liberalerna, det var KD, det var alla dessa partier där. Och jag fick en sån kärlek till alla dessa människor, oavsett vad de tyckte, trodde och hade för åsikter. Så jag gick, hälsade, jag och Filip kom och vi gick och satt oss vid sossarna där och pratade med två unga killar. Och det var sån mjukhet och en sån frid över det. Som vi gjorde där. Så vi pratade. Och vi. Men den upplevelsen stannade kvar i mig. Sen skrev jag om den upplevelsen. Jag visste inte hur jag skulle skriva. Men jag skrev den upplevelsen. Och då kan jag säga. Helig Ande sa detta till mig. Du får inte lov att skriva vad du tycker om homosexualitet. Du får inte skriva det. Du kan bara skriva om min kärlek ner till dessa människor. Och det är exakt så som vi pratat om hela denna dagen. Att det är dit vi ska. Och vi har så hårda hjärtan. Och har så mycket i oss som vi har fått planterat i oss. Av alla dessa år av saker vi tycker och hit och tycker dit. Och jag ska säga det. Vi kommer aldrig att nå den här världen. Om inte den kärleken får övermanna oss och ta oss dit vi behöver gå. Då ska de se att jag är sänd av Fadern i vad Jesus säger. De kommer att förstå detta. För man måste förstå. För den Jesus många har fått se idag. Det är en hård Jesus. Det är en vägrande Jesus. Och det har förvandlat mig. Det har förvandlat mig. För jag behöver inte gå tillbaka till mitt tid. Jag säger inte att allting har varit fel eller något sånt. Det är inte jag säger nu, men jag säger bara att det gjorde något i mitt hjärta. Och det befriade mig. Jag ska säga en sak. Jag är så glad idag. Jag vaknar på morgonen och är glad. Därför att jag älskar den här världen.
Och jag har lång väg att gå. Jag har massvis att lära mig. Och vi, när vi hör detta så tror vi att detta är en prestation. Många gånger är det så med oss. För vi har religiösa sinnen i många gånger i våra liv. Och vi tror att det här, ja, nu ska jag skärpa mig och älska dem. Kan aldrig skärpa dig och älska dem. Kan aldrig skärpa dig och älska en enda människa egentligen. Du kan bara göra det om hans kärlek får drabba dig. Och du blir förvandlad på insidan. På det sätt och så stort så att det inte längre betyder något. Synden betyder inte det som är primära. Därför Jesus kom till denna världen för att frälsa oss från det här eländet som har förstört oss. För synden är det som har förstört oss själva. Det var det som han kom och frälsa oss ifrån oss själva. Och detta förvandlade mig. Och jag tänker fortsätta. Så nu går det ju på tv det här och det får väl tyckas. Så jag fick ju en del kommentarer och jag tror inte människor förstod. Men jag kunde inte, jag var bunden bakom. Jag kunde inte skriva, ja jag tycker illa om det här. Jag fick inte det. Och vet du vad? Människor behöver höra vad vi tycker. Säg så här, vi är så, kan man säga, angelägna och så brinnande för att Gud ska tycka illa om samma saker som vi tycker illa om. Han ska göra vad jag tycker. Nej, det är jag som ska göra vad han tycker. Och lyssna nu vad jag säger, för detta kommer att komma över vårt land. Och vi kommer att se en kyrka som inte längre fördömer och kastar ut och har den här attityden. För vi kan aldrig spela detta. Detta måste finnas i rena hjärtan där vi har gett upp. Vet du vad? Vi behöver ge upp. Vi behöver kapitulera. Vi behöver säga, Jesus, jag fixar inte detta. Men så länge vi försöker fixa det här så kan vi inte fixa det. Är det här bra predikan? Ja, tack. Så för mig, ja du, ja men det är snällt. Ni är så helt enormt goa i Norge faktiskt. Jag måste säga det, och, ja, kan inte nog säga det, fast jag älskar faktiskt det här landet. Och jag har tänkt många gånger, jag kanske ska flytta hit, men jag kan ju inte göra en jona va. Jag kan inte dra en jona. Så jag får vara kvar där och vi får vara kvar där, eller hur? Ja, vi kommer vara kvar där. Och we are going to make a change, we are going to make a difference. Därför han gör det genom dig och mig. Det är så coolt, det är så grymt, det är helt ljuvligt. Så jag är glad. Och jag har haft många tillfällen i mitt liv att slagits med religiösa andemakter. You believe me. Och det har varit fel på allting jag gör. Så får det fel nu då, så får det vara fel igen då. Man kan säga långt hår och blinkande lampor och det är för högt och man hör inte. Och det är allt genom alla dessa år. Ändå står jag här nu. Mer brinnande än jag någonsin har gjort i mitt liv. Ha! Det är inget att förlora. Vad har vi att förlora? Vi måste komma ur våra boxar. Vi måste komma, så jag grymt utmanar idag. För jag tror att vi kommer att fortsätta att be och fasta, men vi kommer att ändra på saker också. Men jag känner den här bönen och fastan som jag tackar jag Gud för att vi har gjort det. Jag tackar dig för dem som har gått. Så vi är inte många, vi är 25-30 pers. Man kan lova dig en sak. Du sätter inte dem på plats. Det gör du inte. För efter 15 år av bön och fasta, då är man sannoliken ingen mes. Nej. Så jag är jätteglad för tillfället att vara här. Jag hade tänkt att tala om Guds kärlek. Jag har gått med det så mycket så det är helt omöjligt för mig. Och jag förstår vad det innebär när Jesus säger jag i dig. Jag trodde han var med mig, men det är inte så. Han är i mig. Och det är en sån skillnad. Så jag trodde inte jag har haft massa grejer med mig. Ja, han går med mig. Och det låter ju jättebra. Hela grejer, vägen går han med mig. Det är väl okej att han går med mig. Men han är i mig. Om han bor i mig, vad är det de som ska komma ut? Det är han som ska komma ut ur mig. Det är något grymt, det är något så tungt. Så att i Sverige, Gud har inte lämnat vårt land. Gud sitter inte och rådlös. Gud sitter inte och kliar sig i huvudet och undrar hur ska vi lösa detta. Han har koll på alltihop. Även det onda som sker. Han har koll på det som händer i Norge. Även det som vi har problem med. Han har koll.
Han vill bara att vi ska tro på honom, så kommer han. Men han kommer att komma på det sätt som han vill komma, inte på det sätt som vi vill att han ska komma. Förstår ni svenska? Ja, det är bra. För det var någon som sa till mig att ni inte längre fattar det, men det är bra. Ja, men det är en väldigt god vän till mig, så jag bara säger så. Men tror du på det här? Så han visade mig en grej som jag, för jag, du vet, man tänker man höger, vänster, vad ska jag slå? Ska man höger? De flesta av oss är ju höger. Höger, vänster, vad ska vi? Ska jag gå på vänstersidan? Ja, men det kan inte vara, för där tycker de så, där tycker de si, och där tycker de det, och där har de det. Och det. Alltså, jag går på höger sida då, om det tycker de som är mig då. Men det finns ju rötägg på båda läger. Det gör det ju. Det finns massa människor på högersidan som inte gillar Gud överhuvudtaget. Det gör det. Men jag har en väldigt gott vittnesbörd. Vi blir tillfrågade i Jerusalem, att spela på Sverigedemokraternas sommarfestival för några år tillbaks. Och det är klart jag tackar ja. Varför ska inte det? Så vi åkte ner och spelade, och det var ju världens liv om detta, för det är ju så fruktansvärt, för det är ju djävulen själva. Hur kan du åka dit? Och det var någon som skrev till mig så här, hur kan du åka dit? Varför skriver du inte på hemsidan då? Nu ska vi ner i fiendens läger. Jag menar, hur dum är man? Ska jag åka och skriva på Facebook och säga, nu ska jag åka in i fiendens läger? Det gör jag väl inte. Så jag sa, det är ingen skillnad på oss. I Guds ögon är det ingen skillnad på oss. Hör du mig? Så han visade mig en bild. Om jag följer sanningen, det är Jesus. Så är sanningen ibland där. Men den bygger aldrig bo där. Och ibland sanningen där också. Men den bygger aldrig blod där. Så sanningen låser sig inte till våra åsikter och våra politiska tyckande och tänkande. Jag vet att detta är den enda vägen. Jag skrev så här, det finns en tredje väg. Och den tredje vägen är inte där. Den är inte där. Men jag älskar dem här. Och jag älskar dem. Och kan jag inte göra det, kan jag packa ihop mina grejer lika gärna med en gång. För då är det ingenting värt. Min gudstjänst, det är bara ett skrammel. Därför ber jag om kärlek till mina fiender. Vilka är mina fiender? De som förföljer mig, antar jag. Jesus menade, de ska jag älska mer än någon annan. Det är inget svårt att älska Rebecka. Det är inget svårt att älska Henke eller Emma eller Fille. Det är inget konstigt svårt med det. Jag behöver inte uppringa någon stark grej här för att hålla dem. Och kärlek, det är de som jag vet förföljer mig. Som tycker illa om mig. Som skriver om mig saker som inte är sant. De. Så varje gång det är så säger jag, Jesus, jag välsignar dem. Och jag är noga med att jag inte fäller något dömande ord om dessa människor. Och det borde vi vara i hela våra skandinaviska lilla värld. För här ska det ske saker. Och Gud säger vi ska sluta med detta. Och vi kommer att sluta med det. För vi kommer bli medvetna om det. Vi kan inte i egen kraft. Inte ens det kan du göra. Du kunde inte ens bli frälst i egen kraft. Han drog dig till sig. Han drog mig till sig. Visst är det bra? Ja, det var ju lite slött, ja, men det förändrar ju ändå ingenting. Det förändrar ju ändå ingenting vad vi tycker. För Gud kommer att göra det han vill i alla fall. Så nu har jag tömt mitt hjärta till er älskade vänner i denna fantastiska nation. Ni är mycket gladare än vad vi är i Sverige. Ni är det, alltså, du tycker inte det, jag vet att du inte tycker det. Men ni är det, för jag kommer hit, jag känner bara en värme och glädje. Är det himmelriket? Nej, Norge är inte himmelriket. Men det finns ändå något mjukt i Norge. Jag gillar det. Så ska jag fly någon gång ifrån Sverige, då blir det väl hit då. För Amerika blir inte för långt. Då blir det väl hit då. Så då får ni ge mig ett hus. För ni brukar ju ge saker till folk. Eller? Så då får ni ge mig ett hus. Yeah! Ja. Så kära älskade vänner, ni är så välsignade. Be Jesus, jag vill ha dina ögon, Jesus. Jag vill se på dessa människor med dina ögon. Jag vill se på dem med dina ögon.
Jag vill älska så som du älskade. Jesus var inte hotad av människors synder. Han hade inte ens jobbit med det. För om han hade haft jobbit med det, då har Gud jobbit med det också. Därför han visade fadern, och fadern var i honom. Han kom med en övermåttan stor nåd och kärlek. Ja, men nåd och så här, ja, jag vet. Jag bara vet att hans kärlek fungerar, för den förvandlade mig, drabbade mig där jag stod. Och jag kom hem och var glad. Hur sjukt kan det bli? Jag är på Pride-festival, jag är troende och älskar Jesus, jag är glad när jag åker hem. Kan du fatta hur sjukt det är? Nu kan ni inte klippa detta på och greja det här, för nu får ni hänga ihop med det här. Men jag säger bara, synden är inte problemet. Hur kan du säga det? Därför att han kom och tog den på sig på korset. När ska vi fatta detta? När ska vi fatta detta? Han tog den. Så gav han oss. Så. Yeah. Tack för att ni har lyssnat. Tack Herre. Herre, jag bara tackar dig för att de här orden går in i oss här. För jag vet att det är sant. Visa dem att detta är sant, Jesus. Jag längtar så förtvivlat efter att se ditt rike komma. Och jag kan inte se någon annan väg. Jag kan inte se någon annan väg. Så Jesus, jag säger inte att alla åsikter är fel. Det är inte det jag säger. Och det säger inte han heller. Men han säger att du måste föra allt detta. Måste du älska så som jag har älskat. Och det är inte vår kärlek. För den hänger, den klarar inte detta. Vi kan inte uppringa den kärleken. Den måste komma ifrån ovan. Ja, men jag är frälst. Ja, jag har också varit i alla dessa år. Men jag såg det inte på det här sättet. Jag såg det inte på det här sättet. Bless you. Det stod på den här listan, stod profetröst, stod det. Om mig. Och jag är fjärran ifrån och vill jag plocka på mig en titel. Profet Ulf, jag vill jag absolut inte heta. Jag vill inte ha någon titel. Det hjälper inte. Det jag är jag. Det han har gjort mig till, det är jag. Så stod profetröst, men det är ändå mysigt att ni skriver det. Om man säger så. Men jag har egentligen aldrig varit evangelist. Ibland, jag tycker faktiskt inte ens det är kul ibland, men jag hänger på ändå. Men jag säger, jag har inte varit evangelist egentligen. För Gud har inte lagt den längtan i mig. Jag har sagt, se människor frälsta, det är inte det jag pratar om nu. Och vi har sett massvis med människor komma till Gud. Men för det mesta har vi sett det, att vi har precis som den här mannen som stod idag och pratade om såddes ner ett frö. Och konserterna har varit på det sättet, det sås ner ett frö. Precis som du gör så här, så det gör det. Han gör det här. Så ner ett frö. Och så ligger detta fröet där. Så kanske man går och köper skivorna och lyssnar och lyssnar och lyssnar. Lyssna. Det är Guds ord du lyssnar på. Lyssnar och lyssnar. Så bara det här växa med dem. Plötsligt så börjar växa. Så här, jag måste bli frälst. Jag måste bli frälst. Och en del människor tar det år. Men det är det mesta brev och respons jag har fått se genom åren. Så har det skett på det sättet. Jag säger inte bara på det sättet nu. Vi ber för människor och så när vi spelar. Det är inte det jag säger nu. Men jag säger bara det mesta har fått gro in i människor. För när det gror in i människor så kommer de att stå där. De kommer att stå fast. Och det är det Gud vill. Han säger en andlig frukt, uthållighet, tålamod, stå fast. Även fast ingenting syns för stunden, för dina fysiska ögon, så står du ändå fast. Jag vet att det bilden jag har inom mig, i mitt hjärta, den är lagd ifrån Gud. Och även om jag inte ser löftet ännu fullbordas, så kommer det att gå i fullbordan.
Det är till några här. Du ska inte ge upp. Du ska inte ge upp. Du ska inte bli bitter heller. Bli inte bitter på kyrkan och så här. Lägg ner det, för det har jag varit. Det var ett helvete. Det borde förstöra hela min familj. Så bli inte bitter. Lägg ner den bitterheten. Den är värdelös. Förlåt. Bara förlåt. Och så släpp. Du blir fri. Du vandrar i frihet. Tack Jesus. Det är coolt. Har du någon sångfil vi kan sjunga lite sådär? Min dikt gäller en kronor. Mitt hjärta flödar över. Försök. By the way, det här är min yngste son, Filip. Det här är Henke. En av mina väldigt goda vänner. Ja, och här är min dotter Rebecca. Hon som är lite färgrik, om man säger så. Sen har vi Mike här. Helt underbar. Hur länge har du varit med oss i House, Mike? Hur är det? 15 år, ja, du har varit där med. Emma. Och som Ture sa, vi är familj. I familj, vet du vad man gör då? Då bråkar man. Och så förlåter man. Så blir man vän. Så bråtar man, bråkar man igen. Och så förlåter man. För varje gång du gör det och förlåter, så växer du. Växer du, blir starkare och starkare och starkare. Okej. Okay. Kan du den? Mitt hjärta flödar över av sköna ord jag säger. Ska vi stå upp? Du är den skönaste bland människors barn, den skönaste. Sjung en gång till. Mitt hjärta flöda över av sköna ord jag säger. Du är den skönaste bland människors barn, den skönaste. Min dikt gäller en konung gäller min dikt. Min dikt gäller en konung gäller min dikt. Sjung med oss. Mitt hjärta flödar över. Mitt hjärta flödar över av sköna ord, av sköna ord jag säger. Du är den skönaste bland människors barn, den skönaste. Min dikt gäller en konung gäller min dikt. Min dikt gäller en konung gäller min dikt. Min dikt gäller en konung gäller min dikt. Min dikt gäller
kona, en kona gäller min dig. Om du vill ha förbön så kom och ställ dig här direkt. Ställ dig bara här. Om du vill vi ska be för dig så ställ dig här. Får göra det snabbt. Du behöver inte gå omkring med bekymmer, för han lyfter dig av dig. Han gör det här verket i dig. Han är så god. Han vill bara älska oss, det är allt han vill göra. Han vill älska oss. Han säger, let me love you, let me love you, let me love you.